chans. Vi har chansen att gå in i den här jävla finalen nu. Vinner vi dem mot dem här idag så lovar jag. Då har vi dem i första finalmatchen också. Och då tar vi dem också. Yep. Ja, det blir den senaste biten. Nu måste visa här nu. Kom igen nu grabbar! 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 Kom igen nu grabbar!